Family Guy, om du är sugen på det så är det bara att sitta kvar. Och se till att hålla fingrarna borta från fjärrkontrollen förstås. På TV3, att vara. Det är ju inte. Ja, det är ju frågan. Är det mera ädelt att i sinnet tåla det som visas på en grannkanal än att hänga här på sexan på en lördagkväll och utan motstånd ta till sig den njutning som ges? Nej, det är det ju inte. Nej, vad bra att vi klarar upp det då. Bara att stanna här. Programmet presenteras av Orangina. Shakes the pop inside. I'm Elise. I'm Frank. Ett tillfälligt möte och han är plötsligt en jagad man. Why is everyone trying to kill me? Alexander Pierce, they think you are him. The Tourist, torsdag 21.00 på sexan. Det är dags att visa framfötterna. Lots of pressure. Vem tappar greppet? There is no room for error. It's nerve-wracking. När trycket ökar. Face off. Söndagar 19.00 på sexan. Energizer Ultimate Lithium. Det är AA-batteri som räcker längst i världen. Det räcker upp till 11 gånger längre i dina mest strömkrävande produkter. Och när du använder färre batterier skapar du mindre avfall. Energizer Ultimate Lithium. That's positive energy. Kampanj i butik. Få ljudbok när du köper Energizer batterier. Nej, nej och åter nej! Hur länge har jag jobbat här? 2000 år! Och jag har alltid varit en lojal medarbetare. I mitt avtal står det uttryckligen att bara jag, Sankte Per, har befogenhet att öppna himlens portar och att ge vingar. Och nu, snälla titta! Gäller inte detta längre? Är jag helt överflödig nu då? Jag kommer ju inte hitta något nytt jobb. En 2000 år gammal dörrvakt. Vill du ha en elskoter på köpet? Kolla in den här grymma tvn. Självklart med elskoten på köpet. Sexans lördagsfilmer, Trenne, var det. Titta förbi vid 9 så är du lagom till den första. American Pie presents Bandcamp. Eller om du tycker att det är för mycket begärt, titta in efter den. Programmet presenterar